Jag ska inte skicka iväg en bomb i luften där i onödan. Vi ska utforska lite till Bright Bloom där. Bomb flowers. Ja, det var en bomb flower. Jag bara chansade. I love me some bomb flowers in the morning. I love me some bomb flowers. Give me some more bomb flowers. This is the nice room. Ursäkta mig, men det var inte riktigt er jag ville träffa. Det finns ju ingenting där uppe. Okej, vi har ju en route där borta i alla fall. Hur ser det ut? Ja. Slåss inte! Jag sköt med lite musik i spelet till slut. Man har inte tid att göra om man gör. Man har ju inte tid om man gör något själv. Precis, det är ofta så det är. Har jag märkt också att. Jag tittar liksom på väldigt få snubbar och dubbar på YouTube. Just för att man. Tyvärr inte har tiden. Det finns ju garanterat ganska mycket intressant och bra saker att titta på YouTube om man vill. Men då blir det som man. Don't have the time, vet du. Mer bomb flowers. Det är samma, alltså, det finns ju allt möjligt man skulle kunna vilja se, men man får helt enkelt bara. Det såg ut att vara ett stort frågetecken här framme. Jag leker lite med döden här, tror jag. Nej då! Det är lugnt. Det var bara massa mesar. Jag försöker hitta någon. Han stod ju här någonstans och tittade in. Det var därför jag satte den där. Så att han stod ju typ där. Liksom, det är därför jag försöker hålla mig till höger här för att se liksom om det finns någon så här passage in någonstans. Den där ju var mer öppen än det här, tror jag, i sånt fall. Eller? Det känns misstänksamt. Nej, jag bara klättrar helt random. Jag har ingen aning. Det här känns så himla lost alltså. Jag är så himla. Jag har ingen aning vad jag egentligen ska göra just för stunden. Jo, eller jag ska göra i The Depths, ska vi hjälpa till med att forska fram. Ska vi se här. Här någonstans borde ta stopp, tänkte jag. Nästan. Okej, nu är jag helt fel håll tyvärr. Det var ju typiskt. Vi tar väl den där, då har vi ju den fast travel grejen där. Men hur långt är det dit?
Vad är det? Nu rullar jag. Lule lule lali lule lo. Okej, nu kör vi då. Out of the darkness, the zombie did crawl. Kan vi inte få en vindpust till? Jag har ingen aning om vart vi landar någonstans. Det börjar bli rött överallt. Okej, det är inte rött exakt överallt. Det är lite oroväckande. Nej, det är bra. Perfekt, säger vi. Bra. Visste att jag kunde stå där. Kanske var dumt att hoppa så tidigt. Varför är det alltid att man behöver klättra en massa här i The Depths? Det känns ju som att vi är ju djupet i någonstans. I någon cave-liknande underjord. Men då sa de typ mer berg- och dalbanor här liksom. Jaha, någon som skickat sms till mig. Han såg ju förbaskat tråkigt ut. Du. Bara vi kommer upp här. Då har vi fast travel-punkten fast att det är ett fel. Vågar vi bara hoppa nu? Vi hoppar en gång. Perfekt upp! Oh. Recharge! Run! Go, Power Rangers! Skip! Oh, beautiful. Oh. Den har jag också hittat. Okej. Det känns som att, som här om man kollar, den matchar sjön perfekt. Och här är det vatten. Och då misstänker jag inte, om vi kollar här. Där stod nu statyn. Och då ska vi alltså på något sätt kunna komma in här då. För jag lovar att statyn typ stod här i väggen här någonstans. Så om vi fasträvlar dit så kommer vi kunna springa dit på en gång, misstänker jag. Men då måste vi springa runt. Och kanske vi ska springa runt åt... Frågan är åt vilka håll som är lämpligast att ta runt här. För det verkar ju verkligen vara så att allt där vi har vatten, där kan man inte gå. Ni ser ju hur fint det matchar varandra. Som här kunde jag inte gå. Det var en bergväg och där har vi vatten liksom. Klurigt. Okej, precis. Statyn var väl typ precis här uppe någonting, va? Där uppe var de. Jag misstänker att jag inte ska klättra upp. Han pratar ju typ som någon ingång till the great mind någonting. Och så ser man ju alla mina bright blooms som jag skjutit som lyser upp hela den där väggen som inte typ indikerar någonting av värde. Precis, jag tror att vi ska hitta någonting, fast...
Vad brukar jag göra? Jag brukar ta den. Och så brukar jag sänka ner. Och sen gör vi... No! Okej. Okay. Nej! Nu ska vi se. Okej. Här är du. Och sen bara... Och sen åker du tillbaka. Och sen tar vi Rewind Time. Och sen tar jag... Där! Houston, we got a problem. Ja, det där var ju kul att flyga. Tack för åkturen. Vi kom ju någonstans, Stefan. Kanske inte riktigt... Vad klättrar du på, Link? Åh, nej. Jävla... Fes du när du glider ner också. Sluta glid. Du ska upp här nu. Så, hämta andan. Det har du gjort. Bra. Och så ser vi att vi har... Omöjligt att liksom komma det. Jag fattar ingenting. Pekar ju in där. Jag vet inte hur vi ska komma in där kort och gott. Kort och gott! Okej, men vi hade ju en... Den andra var väl typ här någonstans, eller? Vi kollar läget. Den pekade också åt något håll och sen bara tog det typ tvärstopp. Var det inte så? Tydligen så var det inte här, för jag hittade inga statyer här. God damn it. Var är den då? Ja, man kan spendera ganska mycket tid i det här spelet och egentligen inte göra någonting heller. Men var är statyerna här någonstans? Gick de upp där, eller? Någonstans följde vi ju statyer och tände dessa rötter. Men då måste vi ju kunna se någon sån här lite rolig, charmig... Find the fifth saga. Ja, nu ska vi se. Mystery in the Depth. Map. Och vad säger de här nu då på Mystery of the... Joshua. Joshua pieced together a large mural. Och... From fragments to complete a picture that might show a series of statues in the depths. Each one looks toward the next until the last gazes at a temple-like building. That's the focal point of the mural. Joshua thinks this place may
be real and hold a special Sonai power. Och vi landar ju... När vi landade här, då såg vi de här statyerna som vi följde runt här. Och jag för mig att vi kom fram till en statyhuvud där vi typ kunde offra pose och sen kom vi inte längre, eller hur? Då undrar jag vart de där... Var inte de direkt när man kom ner? Där kommer vi ner uppifrån. Deep Firefly. Alltså jag är ju helt lost här nere. Jag vet ju om att jag sett de här statyerna. Jag följde statyerna. Bomb flowers. I want some more bomb flowers. Det här känns bekant. Du ser, här har vi varit. De har inte respawnat ännu. Vi har inte haft en blood moon. Har de här statyerna bara försvunnit eller? Här tog vi sig inte allting, så... Plockar vi den loten? Ja, ah, vi tar den också. Vet aldrig när vi kan behöva ha den. Arrows har jag lärt mig faktiskt, som jag gnällde i början. Det är ganska bra skit. Där står hjälten. Där står hjältarna. Där står grodarna och pekar. Okej, okay. Vi ser att den går hela vägen bort. Däråt. Nu har vi dem på tråden. Nu har vi dem på tråden. Nu ska vi fånga upp dem. Nu ska vi kolla slutet på denna gubb. Bar. Där, rakt framför oss. Där står de. Står han med sin vänstra arm upp i luften och tycker att han är en... Åh, här är bombflowers. Jag tyckte det såg ut som bombflowers. Det var svampar vid det trädet. Jävla skitsvampar. Varför plockade jag inte upp de här pose förra gången? De var ju ensamma där. Orkar vi döda honom? Nej. Okej, vi dör. Ah, defeated! Vi har redan besegrat honom. Vi skiter i Frox. Frox! Hej Frox! Frox! Jag har redan besegrat dig. Att ödslar inte. Hade vi fått massa XP och sådana där saker och inte bara liksom dropp eller något sånt, då hade vi kanske kunnat stifta bekantskap igen. Kva? Oj. Wow! Ah, la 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 la. Oh, Frox, din dumma sate, släpp mig. Mina kompisar stod ju bara och tittade. Jag har för mig att jag sköt in en bomb i hans mun.
Ouchi! Okej, vi ska ju se, vi har inte lagat någon mat här nu sen senast. Oopsie! Heat resistance. Kan vara bra att ha några i alla fall, men vi tar... Oh shit. Ja, Link var rätt ganska hungrig. Okej, så Claymore, tar vi den då. Oh, up in the air we go. Cha la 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 la. Run away, run away, run away. Oh, uff, cha. Oh. Excellent. Han hade inte en chans. Ja, då tar vi den då. Oopsie doopsie. Ah, got him! He's dead! He's a goner. Frox. Fick vi dina... tå eller fingernails. Det var inte tånaglar det, utan det var ju andra sorters naglar. Den sortens naglar som mänskligheten gärna inte vill komma i kontakt med. Jag vet inte vilka naglar mänskligheten vill komma i kontakt med, men inte de naglarna i alla fall, det kan jag definitivt säga. Då ska vi se, vart tog de vägen? Han tittade ju någonting här. Sen blev vi distraherade. Där står nästa gubbe. Och där står nästa gubbe där framme. Med några poles omkring sig. Här kan vi bygga saker vi vill. Som att jag vill det. Och här har vi varit, för här finns det liksom ingen... Vänta, vart tittar något? Han tittar däråt. Får gärna ta hand om den som dök upp. Ja, där stod nästa. Okej, bra. Då vet vi det. Och han ser ut att titta åt det hållet. Hallå? Så han tar åter att ta hand om honom. Och sen låter ni honom slå mig i ryggen ändå. Not cool. Följde inte vi klart de här, eller? Jag är lite skeptisk att jag inte gjorde det med tanke på att alla pose och grejer det här. Blev vi distraherade av någonting? Som typ något sånt här. Ah, ja, men det här var vi ju typ. Det här kommer jag ihåg. Det kommer jag ihåg. Du ska inte slå på mig. Jag ska plocka upp lite pose bara, så ska jag dra. That was a close one.
Jag hoppas det här leder rätt nu. Annars kommer jag bli så här förvirrad själ. För att jag besegrat er också. Groove of Time. Bob Flowers. Vi låter träden leva. De levande träden låter vi vara. Jag är bara ute efter scannar efter Bomb Flowers. Why can't we live in peace? Följde inte jag klart de här? Alltså jag är lite förvirrad. Jag hade för mig att jag gjorde det. Gav jag upp alla de här statyresan? För det var väl en staty, eller hur? Okej, han tittar åt det hållet då. Och han tittar där. Bra, då såg vi den. Bara tänder upp lite här. Great Abandoned Central Mine. På något sätt känns det som att jag lyckas varit här fast när vi letade efter de här tre andra sakerna. Skattkryssen som vi hittade typ. Men här, du, det här gjorde vi inte förra gången. Det här är någonting nytt. Spännande. Jo. Swing! It's moving! Auto build to authorizer now! Please utilize this exploit expected deficit. Och kolla, auto build. Så jag kan bygga massa saker på auto nu. Så att om jag till exempel vill bygga en atombomb, då kan jag göra det på automatik på så länge jag har materialet. Och vill jag bygga en cykel, då kan jag också göra det. Och vill jag bygga en... jag vet inte. Det var det som dök upp. Cykel och atombomb. Du gjorde mer research på 10 sek än vad du gjorde på 20 timmar. Då, bam! Det vet du. De här har bara stått och tittat på. Tjena! Ska vi se. Felipe González. Hur står det till? Give you the power we've been researching. Go. Let me see what the text has to say. Hold on. Commit any structure you create to memory and object committed to memory is reproduced. Ah. Mitt minne är inte så bra, men jag vet ju en tombomb hur man bygger det. Eller en cykel, jag vet inte. And we've been struggling to put them back together again. But you have a memory. If you put the wheel back into the first one, you should be able to use the power to repair the second one in no time flat. Okej, okej. Nu ska vi alltså... göra typ... gör sådär och sen bara attach. Det var inte riktigt rätt. Use the new power of your search. Hur står det till då, Felipe? Det var... men... Mulle Mäck bygger bilar. Ja, precis.
Nintendo har tittat på andra populära genrer och självklart har de ju härmat då. History. Ja, ah, men vi... Okej. Okay. Build! Trots att jag satt ett hjul upp och ner. Nu vet jag hur man bygger en bild. Jo tack, det är bra faktiskt. Jag vet inte hur de ska kunna ta sig därifrån när de bara har... Ja, nu blir det fight. En triple fight. Rio. Credit where credit is due. Han stampar i foten i macken. It's the man who cast me from my Gerudo desert hideout. He knows where it is. It was you. Yeah. My sworn enemy, that means you, Link. Han har en grudge mot mig. Han ogillar mig starkt. Och jag är helt ovetande. Vi har liksom ingen relation, säger vi. Okej, okay, crazy. Master Kuga. Det var mycket kul, Master Kongo. Hej, hej, hej. Okej, okay, nice. It remembered obvious assembled until it produced. Yeah. You're cheating. Cheating. Asynkroniserad stamp. That's not fair. Tack för följningen, Felipe Gonzalez. Jag bugar och bockar och tackar. But you just walked right up and snatched it away. Du får... Kolla! Prepare yourself! Han bara kommer fram med sin värsta tanksen här. Så. Nej. Kan vi inte bara... Nej. Det fick vi inte. Var tog han vägen? Ja, jag skulle vilja köra av honom, men det gick ju inte, så vi får göra en hediga smack my bitch på honom. Jag är så satans bra på pil... Nähä. Sköt jag dig lite tidigt? Oj! Oj! Kommer du med värsta skyddet här, eller? Jag gillar att du hade strålkastare på bilen. Jag gillar inte egentligen när vi tar det. Vi upgrade. Vart kom? Vart spanar du fram då? Där borta. Oh, damn! Vart är jag? Vilken tempo han fick. We're going for it! Aj! Nej! Var tog jag vägen? Den. Here's our chance! Our hero moment! Du skulle väl alltså kunna replikera den här bygget alltså? Hans pansarvagn som han körde. You pesky little pest, you won't you. Why won't you stand still and let me squish you? Okay, tack, you're so smart, but I already found a whole bunch of ruins down here. You used your right hand to get the construct going. Yeah.
Then the magnificent one will guide this world to a miserable end. Bygga bilar åt fiender och se om de racer. Jag kör lite så här. Kolla! Han bara... Sayonara bitches, typ.